Hallå och eftermiddag här. Klockan är 15.21. Jag har precis badat igen. Ett jävla skönt bad. Gud vad gott det var. Men det var så kallt ute så jag var lite frusen faktiskt. Så jag åkte till frusen. Kom tillbaka och tog ett bad istället. Gott folk. Jag har fått ett brev idag. Med Postnord. Ett riktigt brev. Jag ska läsa upp det nu. Och så får ni höra. Till Hasse och alla givmilda, underbara människor. Vi måste börja med att tacka vår älskade vän Hasse. Tack. Det var du, Hasse, som drog igång detta otroligt fina initiativ som kommer att förgylla julen för oss båda. Det blir en guldkant på tillvaron utöver det vanliga. Utan denna generösa gåva hade julen blivit torftig, vill jag lova. Vi rördes till tårar när denna välsignade tidiga julklapp öppnades framför våra ögon. Det var enbart glädjetårar. Så nu har mörkret skingrats för en tid framöver för oss båda. Detta hade bara skett tack vare vår älskade Hasse och alla underbara generösa givare. Världen skulle må så mycket bättre om alla var som er. Vi är evigt tacksamma för denna kärleksfulla omtanke om oss. Tusen och åter tusen tack till alla godhjärtade som hjälpt oss. All kärlek till er alla. Julkramar från Lars och Jonna. Här har ni brevet i sin helhet igen. Vi ser så. Och här är då baksidan som ni kan läsa om ni vill. Ja. Älskade Lars och Jonna. Det känns så himla roligt och glädjande att kunna hjälpa er så väl som vi har hjälpt andra också innan er. Det är en gåva som jag tycker det är en guldkant att kunna göra detta tillsammans med alla följare som är så fantastiskt generösa och snälla och omtänksamma. Ibland så har man nästan tappat hoppet på tron på hoppet om mänskligheten, men när man ser detta så känner man ju att det finns hopp och det finns människor. Jag är så glad för er skull och tillsammans med alla följare som har skänkt pengar till er, Jonna och Lars, att ni fick en liten guldkant på tillvaron. Ni är väl värda detta. Och det är så, känns så varmt och skönt att kunna göra detta för er. Så jag hoppas verkligen att ni båda ska få en riktigt, riktigt fridfull jul. Och att ni ska må jättebra och kanske lite bättre utöver det vanliga. Verkligen hoppas jag det. Och vi skickar detta brevet vidare till alla mina följare och alla andra på YouTube som vill läsa detta. De kommer att glädjas över det här, det kan jag lova dig, Lars och Jonna. Så återigen Lars, tusen tack för detta brevet. Du sprider glädje, du och Jonna. Bara att ni existerar sprider ni glädje med era närvaro. Så kanske lite för tidigt, men jag gör det ändå. Jag önskar en riktig fridfull och god jul i förskott nu då. Och så hörs och syns vi på återseende. Ta hand om er, var rädda om varandra, så kommer allting att bli bra. Tjingeling från Sheriffen i Angered.